2 gram magnesium förbränns i luft, hur stor massa magnesiumoxid bildas? Så då får vi titta på det här då. Vi skriver reaktionsformen först. Magnesium, fast form, reagerar med syret i luften som är i gasform. Och det som bildas är magnesiumoxid i fast form. Det är ett vitt pulver som är väldigt poröst här, som lätt går sönder mellan fingrarna när man förbränner det. Okej. Då ska vi balansera den här då. 2 syre här, 1 syre här. Så jag måste sätta en 2 där. Och då får jag 2 magnesium. Då måste jag sätta en 2 där. Så 2 magnesium reagerar med en syrgas och bildar 2 magnesiumoxid. Förhållandet, hur ser det ut då? Magnesium och magnesiumoxid. Det är ett 2-2 förhållande, alltså ett 1-1 förhållande. Så en magnesium bildar en magnesiumoxid, 2 magnesium bildar 2 magnesiumoxider och så vidare. Så om jag kan räkna ut substansmängden magnesium, då vet jag också substansmängden magnesiumoxid. Och vet jag substansmängden magnesiumoxid, så kan jag med hjälp av molmassan och periodiska systemet ta fram massan för magnesiumoxiden som bildas. Så jag vet massan magnesium, den är lika med 2,0 gram. Molmassan för magnesium, den hittar jag i periodiska systemet, 24,3 gram per mol. Gram per mol. Så substansmängd är då detsamma som massa genom molmassa. Så 2,0 delat med 24,3. Så 2 delat med 24,3. Nu ska vi se, nu blir det någonting galet. 2 delat med 24 kan inte bli ett större tal. Jag ser att jag har gjort multiplikation, så vi gör om det här. 2 delat med 24,3. Det där ser mycket bättre ut. Ungefär 0,0823. Då har jag 3 värdesiffror. Jag vill gärna ha med en till i alla fall. Så vi sätter en nolla mol här för substansmängden. Så substansmängden magnesium har vi där. Så substansmängden magnesiumoxid är då lika med substansmängden magnesium, som är lika med 0,08230 mol. Så att jag vet substansmängden, och om jag vet molmassan för magnesiumoxid, då kan jag räkna ut massan av det som bildas. Så molmassan blir 24,3 plus 16,0. Det här blir då 24,3 gånger 16, nej plus 16. 24,3 plus 16,0, så blir det 40,3 gram per mol. Och vet jag molmassan och jag vet substansmängden, så kan jag räkna ut massan genom substansmängd gånger molmassa. Alltså 0,08230 multiplicerat med 40,3. Så 40,3 här gånger 0,08230. Och det här då, vi kan skriva på en rad under här så att jag inte behöver tränga så mycket. Vi har gått om platser nere. Jag har 2 värdesiffror. Då avrundar jag till 2 värdesiffror här. Det blir 3,3 gram. Så svar. Det bildas 3,3 gram magnesiumoxid.